Tjena Linus, hur är läget? Det är bra, jag är lite trött redan men kan leva med det. Du har stått och flexat slutmusklerna nu eller? Ja, jag har kört nonstop sen 9, så 2.45 har jag kört nu. Vad är det du gör här? Du jobbar åt Nokko, men jag har aldrig riktigt förstått vad din funktion är. Eller Nokko, är det ditt märke eller jobbar du åt? Alltså, jag är varumärkeschef. Så ja, jag är med i alla processer som rör varumärket. Vilket innebär att jag är med i alla processer. För att det är ju redan från koncept till framtagning till ingredienser till produktutveckling till marknadsföring till sälj, event, ambassadörer. Ja, ni hör. Vad jobbar du med just nu då? Vad är nästa steg i Nokkos utveckling? Alltså, att utöka försäljning till den breda massan ännu mer liksom. Till att komma ut ännu bredare. Alltså jag menar, i fitnessen så vet vi att vi har ett starkt varumärke och folk vet vad vi är. Men utanför det så är det alltid en utmaning till att komma in och ja, men liksom visa hur bra man är och visa hur bra jobb man kan göra. Men alltså, jobbar nu med alpinlandslaget, Hargin, jobbar med lite så här ryttare som Zetterman och Ludvig Svennerstål. Ja, vi har bra blandning på ambassadörer om man säger så. Jag tror att vi kommer göra ett extremt bra 2017. Ja men vad kul. Så det är inga hemliga produkter som är på gång nu eller? Alltså, de är inte så hemliga längre för att jag står och pratar om de här. Det är en ledtråd då? Säg en smak? Nej okej. Men alltså, innovativiteten är väl det som är en av våra starkaste punkter och den kommer vi aldrig släppa. Vi älskar att sitta liksom 7 dumskallar och komma på dumma idéer. Jag menar, skumtomten. Hur seriöst tror du på en skala 1-10 att han var när jag jobbat här? Kan vi inte göra en skumtomteläsk? Folk bara, ja kul Linus. Men bara, men ärligt talat, alltså kolla vår målgrupp liksom, kolla vad de gillar. De gillar ju freaky shit liksom. Alltså vi provar, så testar vi och så börjar vi köra den och sen så... Hela är den poppis då? Den är så sjukt nice alltså. Så, alltså extremt populär, hög efterfrågan, den tar för sig bra med färg och design och alltså allt har bara varit en, ja men tok succé. Men om vi tänker utanför Nokko då, vem är du och vad gör du annars förutom att träna? Eller har du några titlar i bagaget eller tävlingar eller vad? Jag har ju pluggat i civilekonom. Så jag har en master i marknadsföring och konsumtion. Så det är väl därifrån, det är väl det blandat med kommersiell förståelse för träning och hela den här världen som har gjort att jag står här idag. Plus en jävla massa vilja antar jag. Men det kan jag tänka mig, det intrycket får jag också, att du är driven. Alltså, det är hela tiden att mismatcha och hitta alla kombinationer och planera sin vardag som gäller för mig. Det är en utmaning, men det går allt som oftast bra. Hinner du träna något med allt det här arbetet? Alltså, jag tränar på morgonen. Jag sticker, alltså, antingen morgonen på veckodagar eller på kvällarna på helgerna. Hur mycket kör du? 6 pass i veckan i alla fall. Och så, det är så här lagom. Ja, men alltså, ibland, alltså 12 om jag har en bra vecka, liksom, om jag hinner köra cardio också. Men det beror på, alltså, det är så här. Har jag en riktigt bra dag i mitt liv, då går jag och lägger mig kanske 11, går upp 5:45, kan vara på gymmet, delta 6:45, köra där, komma till jobbet typ 8:50, jobba till typ 17:18, sen dra iväg, köra typ cardio efter det, sen komma hem, chilla, somna. Det är optimalt. Det låter bra, det låter glassigt. Jag vet inte, men ja, det är långa dagar, men det är kul liv. Jättetack för att du var med Linus och så lycka till nu i framtiden. Det var vår mest seriösa intervju hittills. Var det? Ja, vad bra. Tack.